East Coast. Kjenselmann, Simon her, og velkommen til min lille første case-opening-video. Og idag så har jag tänkt öppna 50 stycken cases på CSGO. Och helt enkelt se vad det är i dem. Så förhoppningsvis får man något bra. Om inte så har jag slängt 1000 spänn i sjön, men det spelar ingen roll för vi har kul. Och ja. Ja, vi kan väl börja direkt. Så jag har fixat alla cases och allting redan. Och köpt nycklar och sånt. Så det är bara att öppna 50 cases nu. Och här har vi alla nycklar och allting. Okej. Så jag hoppas inte att ingame ljudet är för högt. Jag tror inte det heller. Det brukar inte vara så högt. Så jag ska öppna 50 cases. Som ni ser. Och jag är riktigt taggad. Så ja, tack till alla. Det var, jag streamade samtidigt som jag gjorde detta. Eller streamar just nu. Så ja. Om det hänt någonting så lär det antagligen redan ha setts i streamen. För er som inte ser streamen så kommer den ut på YouTube idag. Och jag vill tacka alla som donerade cases här, så de mesta av dessa cases är donerade, men alla nycklar är köpt själv. Så har ni cases över eller nycklar eller vad som helst och känner att ni, vi kan ge dem till Simon till hans nästa case opening video, så finns det en Steam-länk i beskrivningen där ni kan gå in och fylla i, eller göra en trade med mig, och så accepterar jag den då. Det är bra. Så ja, ni behöver inte köpa liksom nycklar bara för att ge om ni verkligen inte känner för det, men ja. Okej, ska vi köra igång? Vi börjar med lite Phoenix cases, tycker jag. Eller? Ja, visst. Ja, Isak, du kan komma lite närmare. Isak är här också, han ska säga lite som är bra. Okej. Kör Phoenix case. Let's do this. En IMP Corporal. Ingen vidare. Star Trek. Helt okej. 49 cases kvar. Ska vi köra en vinteroffensivens? Ska vi blanda? Ja. Jolo. Okej. Nej, nästan en Rose Iron. Eller? Nej. Helt okej, helt okej. Ska bara sänka ljudet lite. Alternativ. Ljudinställningar. Så. Okej. Ändrar du nu? Ja. Vinteroffensivens, kör vi. Oh nej. En magma, alltså jag har jädreotor än så länge. Okej, e-sports. Ska se här. Kom igen, kom igen. Åh, oh, nej! Helvete, den där har jag... Åh, oh, vad nära. Statrack, AVP, Electric Hive, åh. Oh. Fan vad surt. Yeah. Du har fler cases. Ja. Yeah. Okej. Okay. Så ni kan gärna gilla videon. Oh my god! Yes! Jag fick kniv! Oh my god. Alltså, det är samma skin som jag har. Ja, men det är nog nice. Det är en kniv. Ja. Ah, du knep mig. Förlåt. Oh my god. Jag kollar qualityn. Nu ser jag filtestet ut. Jag ska se. Sök på en annars. Det var jävligt mycket skit just nu. Kolla hypen i streamen. Oh my god, kny. Satsa på två då, eller tre? Ja, nu jävlar. Var är den? Längst fram. Ja, men jag har sökt här på cases. Här är det nice. Längst fram. Nej, längst fram. Ja, ja. Testa det fält. Nej, det är ändå nice. Ja, det är det. Han ringer och vänta. Whoops, den flög iväg. Jag väckte nu min mamma nu med skit. Okej, kontrakt. Nu kör vi vidare här. Fy fan vad kul han blev. Jävla chatten är helt hypad. Jag visste du skulle få det faktiskt. Okej, vi kör vidare. Du kommer få en till, jag lovar. Och en Asimov. Jag bryr mig inte om jag fick... Magman, det spelar ingen roll, eller PP-Buy. Så skitsamma, jag har en kniv. Så ja, det jag tänkte säga när jag fick min kniv var att om ni gillar sånt här, om ni gillar case-opening, så donera gärna cases och ja, nycklar om ni känner för det till och med. Och gilla videon så visar det att ni tycker om det. Helt okej. Nej, jag fick inte. Nej.
Ja, en kniv spelar ingen roll. Hur mycket är den värd måste vi se. Den är inte värd. Den är, ja, den är rätt snygg, men den är inte värd så mycket då. Nej, ah, skit så. Det skulle kunna bli en keramik. Sluta skriv på Steam, är ni snälla. Nova Ghost Camo. Kajo. Ja, vad bläddrar? Du kan ju bara ta någon som är där. Nej, skitsamma. Okej, ja. Gilla videon om ni tycker om det. 1000 likes och... Åh, fan. Och lite till bara. Nej. Nova, Ghost Camo. Ska se. Något bättre. Galil. Åh, autosniper va? Ja. Den har jag inget skin till, tror jag. Det är nice. Ta dem där. Ja, det är bra. Phoenix case här. Kniv. Tech 9 Sandstorm, ja. Yeah. Mac 10 Heat. Tech 9 Sandstorm är nog det sämsta du kan få, men... Kniv. Kniv. Okej, ska vi se här. Achoo. Famas. Umpien, yes. Alltså, umpen är riktigt grym, alltså. Nice. Så ja, jag är Gulnova 3 här. Jag var Gulnova, vad heter det? Gulnova Master. Eller, jag vet inte. Något sånt. Jag var i det igår sen gick jag ner. Men jag har vunnit 2 games i rad nu, så förhoppningsvis ska jag ut snart, så. Vi ser vad det blir. Ah, Galil Sandstorm. Men vi har rätt så många kvar ändå, så det är lugnt. Finns det fler knivar idag? Förhoppningsvis finns det fler knivar. Det skulle vara intressant att veta vems case du fick kniven i. Ja, men det går inte för er. Nej. Dun. Åh! Oh, ja! Lite rare i alla fall. Eller lite mer rare. Helt okej far. Den ser rätt snygg ut. Inte för att jag någonsin använder Nova, men... Jag gör det. Den är fin. Nice. Du kan trade upp den till en sån ju. Ja. PP Bison... Ah, jag kunde fått Statrack i alla fall. Ja, tycker man väl. Får se här. Nej. Nu börjar bli lite dåligt här, men... Statrack? Tror jag det var. Nej, det var inte. Jo, jag tyckte jag såg loggan precis. Åh, det var Asimoven. Galil Sandstorm, alltså jag har inte fått hur många sådana som helst, eller? Typ 4 många. Kör igen bara. Bori. Har du inga handsmän? Det hade varit... Jo, kör en sån. Handsmän där uppe. Oh. Den är helt gay. Ja. Yeah. Kan jag använda den med trade-up också? Ja, yeah, jag kan trade upp den sen. Jag ska ha Guardian, Redline, Candy. Oh. Nej. Det var en sån, du fick av Adrav. Jag fick en farmas puls av Adrav. Åh, Star Trek. Alltså, magma. Magma får man en jädra massa skins till. Magma. Det är inte magma. Magma heter skinnet. Jaha. Oh! Stanna, stanna! Den stannar. Yes. Fan vad gud! Haka 47 Redline. Nice. Det är fucking factory. Är den factory? Nej, det kanske inte. Fylltestet tror jag, men... Eller minimal wear. Nej, testade i fält. Ja. Nej, det är ändå nice. Det är ändå nice. Ja, så trade upp den till en Asimov sen alltså. Trade inte upp den, den är värd typ 10. Är den? Ja. Alltså jag känner nästan in det. Än så länge. Den är nästan bara 3 sådana värd som din kniv typ. Mm. Nej, kanske är lite mer. Den är cool. Ja, cool. Den vill jag till och med ha. Han var kul detta var. Det är inte så billigt dock i längden, men... Nej, det är ingen hobby du får skaffa. Nej. Ja, det är synd. Den M4-8S Atomic Alloy är jävligt cool. Nice, nice. Nu tycker jag fiska från till kniv. Nu har jag gått ett tag. Hade jag fått... Nej, jo då. Jo. Det är gött. Den var rätt så snygg faktiskt. Ja, det tycker inte jag, men... Vulcan, Desert Strike. Kniv. Åh, Mac 10. Det fick du ju nyss. Trade upp. Ja, man kan trade upp den. Ja, då får du en sån. Usp, kan du få. Jupp, jupp. Åh! Stanna!
AWP Asimov. Fast jag har en AWP Graphite. Vad fan spelar det för? Vet du hur mycket den faller? Man vill med min fucking kniv. Är den? Jag på den, ja. Jävlar. Testa lite. Sök på den. Hur? Men, där, Martin. Vad fan är det här? Okej. AWP Asimov. Det står oss det. Stopp det in. Är du seriös? Ja. Detta är ju lönsamt. Fast fan, att det inte var bättre, men ändå. Ja. Oh, men på fucking Asimov. Fältliv, Scourge, Ark och Redline. Så jävla nice. Det är ju helt sjukt, tror jag. Kolla, shut the freaker out. Oh my fucking god, fortsätt. Det är ni det gäller. En till kniv, eller? Vad kör vi? Kom igen, va. Oh my herregud. Märkte det hit igen? Nej, du fick tätare innan. Nej, man kan. Den är rätt så snygg den med. Alltså, de ser bra ut. De ser bra ut, men jävligt dåliga skins. Jag har redan tjänat 90 euro, säger jag på också. Åh! Den är jävligt dålig. Den är så snygg som fasen. Nej, den är inte bara mycket, men... Den var jävligt snygg. Ja. Alltså, hyr den går på resten ska du fucking vara glad. En AWP Asimov, alltså det är helt sjukt. Ja. Åh, det är stat rack, nej. En modell har inte varit fel. Jag gillar han. Den ser fett snygg ut den här. Ja. Negev, yeah! Oh my god, jag fick negev! Terrain! Ja, du ska inte klaga. Det är helt sjukt. Nu va? Den är värd. Mycket? Inte mycket, men du kan använda till trade-up. Ja, trade-up. Ja, alltså. Gött. Den är värd typ 2, 3, 4. Jag vet inte, exakt. Åh men... oh, nej. Nej, fan. Fast det hade bara varit större, jag fick det, jag hade nästan, ja, nästan slått mig själv i väggen faktiskt. Alltså, du får jävligt mycket, det är ju helt sanslöst. Nej, den ser ju rätt så snygg ut. Ja, fett vit och en. Fint korpor. Va, den ser inte alls ut så här nu. Nej, den är samma skick. Nej, kan vi se. Kniven nu, eller? Snälla. Jag tänker ni sensor. Då blir jag nästan ledsen. Jag kommer bara till. Alltså vet du AWP Asimov eller? Den får du bara använda. What the fuck, 3 euro sa Calvin. 3 euro ja. Din Nova ja. Den var typ 3. Huntsman. Jag visste inte exakt vad. Kom igen nu. Åh nej. Den är fin, om jag får se. Jag gillar den, fast den är jävligt värdlig. En värdlig. Oh, den var fan snygg. Ja, jag har den. Den är snygg. E-sports Wintercase, vi har knappt öppnat några. X-ray är cool, men den har inte värd så mycket. Autosniper igen. Åh, oh, herregud, asså jag är glad för din skull, men lite arg. Alltså. Lite arg. P250, jag tror inte jag har något skin till dem, eller? Nej, jag tror jag trade in den åtta faktiskt. Yeah. Alltså, det ska du ändå göra sen så. Ja, det blir det. Jag tycker det har gått rätt så bra idag faktiskt. Ja, Asimoven. Magma här igen. Fin, fint. Åh, oh, jävlar. Jag tror inte att jag fes, jag bara drog i. Isak fes inte, han bara drog stolen. Ja. Tack. Tack, Simon. Den var diglan, den var fin. Fan. Fast den har inte varit så mycket. Nej, men den är snygg. Den är jävligt snygg, faktiskt. Du fick nästa kniv på typ 4-50 case, va? Ja. Helt. En till P250. Och sen en Asimov och sen en Redline. Alltså det är rätt så bra idag faktiskt. Rätt så bra? Då får jag case opening igen. Men nej, man ska bara göra en. Då får man tur. Magma. Simon, tappar inte intresse nu. Du är jävla lucky boy. Kan jag då? Åh! Nej, det får inte. Fan. Fasen. Det var jävligt nära. Den är rätt cool. Ja. Den är värd några euro. Kniv nu, va? Åh! Det är den du fick. Stanna! Yes, men den är cool. Ja, jag står två. Ja, men då kan jag trade. Åh, jävlar vad cool den var. Jag är jävligt färgglad. Ja, jag är jävligt färgglad. Starka var jag. Prox sa att jag tjänat in. Åh, AVG. Bra, kan...
Inte varit så mycket, men cool. Kan jag få en magma? Skriv den. Nova Ghost. Jag får hoppas på 5-7 Nightshade nu då. Det är samma sätt, så får man bara göra. Ult Corporal, please. Nej, det är det jag säger. Det är så jävla bra. Stanna. Fett gud. Ja. Oj, oj. Den var inte så... Eller, den var ju snygg, men alltså den var inte bästa skick. Nej. Den var inte fint. Eller faktiskt. Ja! Den är inte bara men den ser jävligt snygg ut. Ja, så jag blir glad. Stärk! Åh! Oh! Åh, oh, jäklar. 0 kills. 1 kill. 2 kill. Eller 2 miljarder kill. Herregud. Farmans puls. Det är fint. Säg inte nej. Trade up till en red line. Ja. Någonting. Okej, sista nu. Nu jävlar. Inte sista på allt, va? Jo. Är det? Allra sista. Så ska jag. Ah. Ändå nice. Vi har haft det bra idag, tycker jag. Jag tycker att det har gått rätt så det kunde gått lite bättre. Men det gick ändå bra. Vi ser här alla. Vi ser här har vi en AVP Asimov. Nästan att slänga iväg faktiskt. Det är inte riktigt värd. Så har vi då. Vi ser här. Vad var den? Var den här? Ja. Där har vi den. Vad kollar den bara? En fällkniv. Ja, gutknife. Scorched gutknife. Nej, fällkniv. Fällkniv, vad är det på engelska? Jag vet inte. Jag hör på fällkniv. Eller vad fan heter det? Jag vet inte. Fällkniv. Eller... Scorched. Vilken CC ja så jag stopp. Scorched. Jag ser men den är fan. 46. 43. 43. Field test. Ja, det är nice. I alla fall har ni tyckt om videon idag och tyckt om det och fick och lite annat så kommer jag att gilla videon då och har ni som sagt cases och nycklar ni vill donera så är länken här nere. Och ni bör självklart inte göra det, det är bara att stödja liksom opening. Så tack till alla som donerade nycklar och cases. Så hoppas ni har gillat videon. Jag tror jag gick plus på detta, gjorde jag va? Så det är riktigt nice. Tack så mycket. Ha det bra. Så ses vi i nästa video. Hejdå, jag säger hejdå Isak. Hejdå barn. Hejdå barn. Nej, men annars. Jo, hejdå.